Den senaste Väst och näringslivsundersökningen visar att bara 16,6 procent av Sveriges arbetsföra befolkning planerar att söka nytt jobb kommande 12 månader. Samtidigt så gapar platserna tomma i mängder av branscher. Fler än hälften av de tillfrågade i undersökningen tror att de skulle kunna få ett likvärdigt jobb ifall det skulle vara så att de söker sig till nytt. 77 procent av de yrkesverksamma svenskarna anser sig vara nöjda hos sin nuvarande arbetsgivare. Det är med andra ord i allra högsta grad fortfarande kandidatens marknad och för rekryterare är det viktigare än någonsin att nå ut till passiva kandidater. Jag heter Linnea Lennartsson och jag är försäljningsdirektör på Blocket Jobb. Jag har äran att få leda er genom detta webinar där vi först kommer träffa Blocket Jobs marknadsplatsdirektör Linda Fors som kommer guida oss igenom arbetsmarknaden. Hur står den just nu? Och därefter kommer jag djupdyka i kandidatinsikter tillsammans med Blocket Jobs varumärkesansvariga Harriet Lenninger. Vikten av att lära känna våra jobbsökare det är en förutsättning för att vi ska lyckas med rekryteringar kommande år. Hej, Linda, och välkommen. Hej, Linnea. Så roligt att vara här. Så kul att ha dig här. Och senast du var här så kunde vi konstatera en stark arbetsmarknad. Vill du sammanfatta, vad har hänt sen dess? Ja, men alltså, vi har ju sett en rekordstark återhämtning på svensk arbetsmarknad efter pandemin. Mm. Och, eh, arbetslösheten har fortsatt minska tack vare stark efterfrågan på arbetskraft. Och det är faktiskt så att arbetsmarknaden utvecklades starkare än väntat under det tredje kvartalet också, eh, 2022. Eh, det vi ser i diagrammet här det är att arbetslösheten nu är nere på 6,6 procent motsvarande 333 000 arbetslösa personer. Och för ett år sedan så låg den på 7,5 och under pandemitoppen var det till och med uppe på 9,2 Så det har varit en spikrak kurva neråt det är faktiskt så att Vi befinner oss på lägre arbetslöshetsnivåer nu än vad vi gjorde före pandemin. Men utöver det så skedde ett annat verkligt viktigt trendbrott under det tredje kvartalet. Och det var att antalet långtidsarbetslösa och ungdomsarbetslösheten började minska eh, i hela landet dessutom. Och, och de här siffrorna har ju varit verkligt svåra att rå på tidigare. Och I huvudsak handlar det om hög efterfrågan inom servicebranschen där det finns typiska instegsjobb. Wow, mycket glädjande. Och det är så att vi i Sverige nu har de högsta sysselsättningssiffrorna på 30 år. Mm. Och då kommer ni ihåg att sysselsättningsgraden visar hur stor andel av befolkningen i arbetsför ålder som är sysselsatt i arbete eller utbildning. Och i, med arbetsför ålder menar man vanligtvis personer i åldern 15–74 år. Och 93 000 fler var sysselsatta i september i år jämfört med föregående år. Och Det är så att Sverige har näst högst sysselsättningsgrad i Europa efter Nederländerna. I EU så ligger snittet på 61 procent och som ni ser här så är vi i Sverige uppe på nivåer över 69 procent. Mm. Så arbetslösheten fortsätter att falla. Men gällande efterfrågan på arbetskraft, fortsätter företagen att rekrytera lika mycket som tidigare? skulle du säga? Ja, alltså företagens anställningsbehov fortsätter att vara stora med rekordmånga nya, eh, nyanmälda lediga jobb. Eh, I september så var antalet nyanmälda lediga platser drygt 161 000 och då ska det jämföras med 124 000 eh, för ett år sedan. Och både privat och offentlig sektor planerar fortfarande att öka sina arbetsstyrkor trots de här signalerna om lågkonjunktur. Men, kommer ett men, tillväxttakten i antalet nyanmälningar avtar i september. Du ser det i grafen här, som börjar vika av. Och anställningstakten dämpas ju av svårigheterna att hitta rätt kompetens och särskilt då inom bristyrken som data, it, ingenjörer, pedagogik, hälso och sjukvård. Så att Det ska verkligen bli intressant att höra resultaten från yrkesrapporten senare i det här webbinariet, eh, om vad som är viktigt när man vill nå de här svår, eh, svårnådda grupperna. Mm. Ja. Och vad, hur skulle du säga att arbetsmarknaden kommer påverkas framåt? Och då syftar jag på lågkonjunktur, höga elpriser. Behöver vi vara oroliga för att förlora jobben? Ja, alltså Man brukar ju beskriva det som att arbetsmarknaden följer BNP-utvecklingen alltså bruttonationalproduktsutvecklingen, men med viss eftersläpning. Men det som verkar skilja den här lågkonjunkturen från tidigare lågkonjunkturer är att arbetsmarknaden nu visar sig lite mer motståndskraftig än vad som kunde vara förväntat. Och förklaringen är den här kompetensbristen. Arbetsgivare är måna om att behålla sin personal av rädsla för svårigheterna att återrekrytera när det väl vänder uppåt igen. Man lärde sig en läxa under pandemin. Mm. Och man tror att den här bristen på efterfrågad kompetens kommer bestå under prognosperioden. Och det här gör då helt enkelt att ekonomin kan minska utan att arbetslösheten påverkas nämnvärt. Så risken att bli av med jobbet är inte så stor. Däremot så är risken stor att antalet nyrekryteringar minskar. Det gör att vi får en lägre rörlighet men också svårt för unga och nyutexaminerade att etablera sig. Eh, och det är mer osäkert läge nu eh, än hur det har varit eh, tidigare och eh, hur det var när vi befann oss eh, i maj vid tidpunkten för det förra webbinariet. Och med anledning av det här så kom Arbetsförmedlingen med en extra prognos i oktober eh, 2022. Och där gör eh, Arbetsförmedlingen bedömningen att arbetslösheten kommer börja öka igen eh, under det andra kvartalet 2023 och fortsätta öka fram till och med andra halvåret 2024 då den trycks tillbaka igen. Men hur mycket arbetslösheten kommer gå upp det framhålls av alla prognosmakare som väldigt svårbedömt i nuläget. Men alla verkar hittills överens om att avmattningen kommer vara måttlig och att effekten på arbetsmarknaden ändå kommer vara begränsad. Konjunkturinstitutet, exempelvis, spår att arbetslösheten i Sverige under de kommande två åren kommer stiga med 1,1 procentenhet. Och Arbetsförmedlingen spår att arbetslösheten toppar i april 2024 på 360 000 arbetslösa, innan det vänder igen. Och 360 000 arbetslösa, det är bara 30 000 skillnad jämfört med vad vi har idag. Och då är vi alltså uppe på 7 igen. Och Som vi såg tidigare så var vi uppe på 9 under pandemin och under den globala finanskrisen då såg vi också helt andra nivåer. 1993 eh, till exempel, under 90-talskrisen, då var vi uppe på över 10 mm. Så 7 måste ändå sägas är en ganska må en måttlig nivå. Absolut. Så att Det är alltså så att de här matchningsproblemen på arbetsmarknaden faktiskt dämpar exponeringen. Det saknas inte arbetssökande, men arbetsgivarna har stora bekymmer att hitta efterfrågade kvalifikationer och därför vågar man inte eh, säga upp eh, fullt så mycket som man kanske hade gjort annars om vi hade en perfekt eh, matchning på marknaden. Mm. Mm. Och vad kan vi ta med oss från vår egen data på Blocket jobb? Hur har det sett ut under hösten? Mm. Eh, alltså, Blocket jobb har ju haft ett fantastiskt 2022. Antalet rekryteringar hittills i år har ökat med 22 procent. Och då ska vi komma ihåg att antalet rekryteringar var på en hög nivå redan förra hösten, när vi kom ut ur pandemin. Men det vi också ser nu efter sommaren det är att våra besökare är mer aktiva än tidigare. De tittar på flera jobb och de söker flera jobb. Mm. Som rekryterare betyder det att man alltså kan vänta sig lite högre söktryck på sina jobbannonser. Och framför allt är det i storstadsområdena där det har blivit lite lättare att rekrytera. Och de segment som ökar mest det är service och försäljning. Där har söktrycket avsevärt gått upp nu efter sommaren. Och ska man sammanfatta läget utifrån vad vi sammantaget ser på blocket jobb som ju är Sveriges största kommersiella jobbboard så är det att företagen har fortsatt stora rekryteringsbehov trots de här signalerna om lågkonjunktur. Men att det har blivit lite högre söktryck alltså lite mer rekryterat nu än vad det var under våren. Ja, det är spännande tider nu. Tack, Linda. Tack så hemskt mycket. När det kommer till jobbmarknaden så slänger vi oss ofta med uttryck som passiva kandidater. Men vad menar vi egentligen med passiva kandidater och vad betyder det? Jo, men enkelt förklarat så är en passiv kandidat en kandidat som inte aktivt letar efter nya jobb. Och till majoriteten av den arbetsföra befolkningen i Sverige så utgör de många, det är hela sju av tio som tillhör den här kategorin. Blocket Jobb är en del av Blocket, som i sin tur är en del av Kibstedt, Nordens största mediehus som driver och äger företag som Aftonbladet, Svenska Dagbladet och Omni. Så har vi på Blocket Jobb en unik möjlighet att med hjälp av Kibstedts räckvidd och användardata kunna hjälpa våra samarbetspartners att nå ut med sina jobbannonser mot en mer träffsäker, ofta passiva kandidater också och på så vis slussa trafiken in till jobbannonsen. För att ännu bättre förstå våra målgrupper så tar vi hjälp av Orvesto Näringsliv. I den senaste Sifo-undersökningen som heter Yrkesrapporten som kom till här i slutet av oktober så har vi sammanställt insikter kring just kandidaten hur man kan använda rapporten i sin kommunikation med sina kandidater. Och I samma rapport hittar vi också data kring räckvidd på blocket inom alla yrkesgrupper. För att fördjupa oss i just kandidatinsikter och hur vi kan använda den i kommunikationen så har jag bjudit in Blocket jobb, varumärkesansvariga, Harriet Lenninger. Välkommen. Hej. Tack så jättemycket. Kul att vara här. Kul att du är här. och Du har ju varit med och skapat yrkesrapporten i år. och Du har ju också tagit del av mängder av data och insikter om våra kandidater. Men Kan inte du berätta varför gör vi gör dessa typ av kandidatundersökningar? Absolut. Så I kandidatens marknad så handlar allt om att vara på rätt plats vid rätt tid och med rätt budskap. Och för att lyckas med det här så behöver vi just kandidatinsikter. Vi behöver lära känna jobbsökaren. Och till det så har vi då, gör vi stora undersökningar som hjälper oss med detta samtidigt som vi hela tiden samlar in egen data och analyserar det kontinuerligt. Så fokus ligger alltså på att skaffa insikter kring hur olika kandidaterna tänker redan innan de har bestämt sig för att söka nytt jobb. Hur har ni gått tillväga för att ta in dessa insikterna, eller ta fram dessa insikterna? Ja, så Generellt sett så har vi flera olika tillvägagångssätt att göra det här. Mm. Men just för yrkesrapporten och den data som vi ska titta på idag mm. så har vi tagit hjälp av Orvesto och näringsliv. Och det är en stor årlig undersökning där 11 000 personer har deltagit, mm. mellan 21 och 65 år. Och tillsammans så representerar de hela den yrkesverksamma befolkningen i Sverige. Mm. Ja, men vad spännande. Låt oss titta på siffror. För du har ju tagit fram olika datapunkter som hjälper oss att förstå drivkraften att byta jobb. eller hur? Exakt. Så genom att kolla på en mängd olika frågor kring hur ett visst yrke eller åldersgrupp prioriterar när det kommer till att söka jobb eller kanske ta beslut att stanna hos sin arbetsgivare, så målar du upp en ganska bra bild, helt enkelt. Och idag så har jag valt ut lite olika exempel just för att titta på skillnaderna i svaren. Mm. Så vi kan börja på att kolla här eh, när det kommer till kriteriet lön och hur vi värderar det olika för olika yrkesgrupper när man söker jobb. För alla yrkesgrupper som vi kollade på, så var det just bygg och anläggning som lade störst vikt på lönen. Och jag tog också med två andra yrkesgrupper som exempel. Så vi ser medie och kommunikation, som ligger lägre. Och Sen så har vi data IT, som är nästan på samma höga nivå som bygg och anläggning. Och I nästa här, så ser vi hur kriteriet bra kollegor värderas olika i olika yrkesgrupper. Och här så var det hotell och restaurang som stack ut, för att, att lägga störst vikt på just kollegorna. Eh, och jag tog också med två andra exempel, så data och IT igen. Eh, och sen så ser vi drift och produktion, som ligger ganska samstämda, på en lägre nivå. Och sen fortsätter vi här på samma tema då, och kollar på hur två olika åldersgrupper värderar olika kriterier olika, när de söker jobb. Och här kan man se att den, den genomsnittliga 55-åringen värderar alltså bra kollegor som det absolut viktigaste, till och med viktigare än lönen. Mm. Och sen så när vi tittar på en 30-åring eh, så värderar den att arbeta med någonting som intresserar honom eller henne. Mm. Eh, snarare, om vi kollar på 55-åringen så tycker den att ett starkt ledarskap är viktigare, mm. till exempel. Mm. Och I nästa bild här så tar jag med två av de viktigaste kriterierna när man förhandlar om lön och förmåner. Och det är ju tjänstepension och betald semester. Och, eh, vi tittar då på hur de här värderas i olika åldersgrupper. Och vad som är intressant, eh, och egentligen kanske ganska givet eh, det är att se hur båda dessa kriterier blir allt viktigare med åldern. Och vi ser också här att pensionen ligger snäppet över semestern i alla åldersgrupper. Mm. Ja, Kanske inte jätteförvånande att det blir viktigare med pension och semester ju äldre vi blir, men väldigt intressant att se att pensionen väger tyngre även i den yngre generationen. Verkligen. Mm. Jätteintressant. Och sen Sist men inte minst då, så, så tittar vi här på hur utvecklare och programmerare hur de besvarar frågan kring hur ofta de skulle vilja ha möjligheten att arbeta på distans eller hemifrån. Och Jag valde ut just den här yrkesgruppen just eftersom att det här är något som är väldigt viktiga för dem. Mm. Eh, och Som vi ser här då så vill hela en av tio kunna arbeta heltid på distans eller hemifrån. Mm. Och Hur tar vi till oss det här som arbetsgivare och som rekryterare? Ja, eh, nu har vi tittat på några exempel här på hur svaren kan skilja sig åt beroende på vad man arbetar med eller hur gammal man är, till exempel. Och Jag tror väl egentligen att det viktigaste att ta med sig är att just Eh, tänka på beroende på vem kandidaten är så kommer den här resonera och prioritera olika. när det kommer till Vad är det som får mig att trivas på jobbet? och Vad är det som får mig att känna att jag skulle kunna söka mig vidare? Mm. Och jag tror att Oavsett om man är arbetsgivare eller rekryterare så behöver man just tänka till. Vem är det jag talar till? Vems mm. behov är det som jag arbetar för att mm. försöka tillgodose? Eh, och exempelvis då så kanske man inte borde skriva jobbannonser efter samma mall till alla. Mm. Någonting som jag vet är väldigt vanligt. Eh, och likadant så får man tänka över kring vilka kanaler använder vi när vi kommunicerar och annonserar. Och vilket budskap väljer vi? Eh, och för att lyckas med det här då, det, det krävs det mycket insikter. Eh, mycket resurser och tid som går in i det. Eh, och det är ju precis det som vi på Blocket Jobb vill och kan hjälpa mm. våra kunder med. Kan vi ge exempel på hur vi kan använda den här, de här insikterna och den här informationen i en rekrytering? Ja. Eh, om man ska rekrytera och vill fånga intresset kanske, kanske till och med hos de som inte helt har tagit beslutet att de verkligen ska byta jobb, mm. eh, då blir det ju, eh, först och främst väldigt viktigt att veta, ha insikter kring var befinner sig de här tilltänkta kandidaterna eh, och hitta sätt att nå dem utanför vår egna plattform. Mm. Och detta kan ju vara, det kan ju vara mycket Youtube, eller mycket nyhetsappar mm. eller Instagram. Det beror ju helt på vem det är vi pratar om. Mm. Eh, och sen, då, när vi väl har fångat deras intresse, så blir ju jobbannonsen oerhört mm. viktig. Mm. Och det är då, det, den datan och de insikterna, som vi tog lite exempel på här, eh, och tittade på. De kan ju ge oss ledtrådar då, kring vad är det vi ska lyfta upp först i annonstexten. Mm. Till exempel. Mm. Och en sån grej, Det kan vara helt avgörande för om personen kommer vilja söka jobbet. eller inte. Mm. Um, som, och man kan ju tycka då att lön och pension och ja, men bra kolleger det är ju viktigt för alla. Mm. Uh, och, och det stämmer ju, det är det. Ju verkligen. Men det är här det blir väldigt viktigt att veta om prioriteringsordningen för att mm. veta vad man just ska lyfta upp först. Mm. Um, och om jag ska ta några exempel så till exempel om jag skulle rekrytera någon inom data it... Då skulle jag kunna lyfta upp möjligheten att arbeta på distans som det första jag gör i annonsen. Medan kanske en beskrivning av kollegorna eller teamet kommer lite längre ner eller kommer lite senare i processen, till exempel. Medan om jag ska rekrytera någon inom hotell och restaurang då vet jag hur viktigt kollegorna är då kanske jag lyfter upp det allra först, en beskrivning av gemenskapen. Just det. Eh, och Jag kanske till och med väljer en bild som liksom visar på den här teamkänslan. Mm. Som exempel. Mm. Ja, det visar att det är minst sagt viktigt att känna sin yrkesgrupp just för att nå ut till rätt publik, att veta vilket budskap som är relevant för just den specifika målgruppen man söker och på så vis göra det mest träffsäkra jobbannonsen. Men som arbetsgivare, hur skulle du säga att vi kan förbättra oss? Ja, För en arbetsgivare skulle jag i första hand säga att det handlar om att bygga sitt employer brand. Mm. Och Då handlar det ju om att lära känna sina anställda mm. och den kompetensen som man behöver på företaget. Mm. Så att, att veta vad behöver de behöver för att trivas på jobbet och sen då lägga en plan och jobba för att kunna tillgodose de behoven. Mm. Ja, sen är det ju en speciell tid nu med krig i Europa covid, lågkonjunktur, miljöförstöring. Gör detta, tror du, att kandidaterna prioriterar annorlunda nu och kanske bryter tidigare mönster? Ja, det, det är en jätteintressant och bra fråga. Vi har, I den här undersökningen så har vi tittat på trender över tid. Och fast den är historisk data, så säger det ju ändå ganska mycket om vart vi är på väg och kanske hur vi lägger om våra, våra prioriteringar i oroliga tider, som det är nu. Och vi, vi reagerade faktiskt på trygghetsaspekten där vi ser att trygg anställning och ett starkt ledarskap Eh, och också kollektivavtal har blivit allt viktigare från 2020 till där vi är nu, i 2022. Mm. Eh, och Vi såg också att vi i stör, större utsträckning vill arbeta med någonting som upplevs som meningsfullt för oss. Eh, och Det kan ju säga någonting om hur vi i en orolig värld blir lite mer existentiella. Mm. Eh, vi vill hitta sätt att bidra och dra vårt strå till stacken. Mm. Och om man jämför det med liksom om, om det är motsatsen då är kanske att leva mer i opportunismen och jaga högre titel och högre lön, mm. så, så har det hänt någonting där. Vi ser att Det, det är ju givetvis fortfarande viktigt, alla de bitarna men vi ser ändå att vi, vi vill jobba mer med någonting som känns meningsfullt mer nu än tidigare, mm. när världen kändes lite mer stabil och förutsägbar. Ja. Ja, men personligen tycker jag inte alls det här känns speciellt förvånande. sätt till den osäkra tid vi lever i. Och det märker vi också hos våra samarbetspartners. Alltså De som tänker på de mjuka värdena i sin jobbannons och som anpassar annonsen efter den yrkesgruppen de pratar med. Det är också där vi ser bäst konvertering. Så att det, det är väldigt tydligt. Men som arbetsgivare ser jag detta också som en trend. Att ta vara på och se över hur man som arbetsgivare kan öka sin ge en ökad trygghet, alltså dels för dem som också är på plats så man kan behålla sin personalstyrka, men också eh, ny tänkbar arbetskraft. Då. Mm. Så super, superintressant innehåll, Harriet. Tack för att du kom. Tack. För att summera kan vi konstatera att vi har sett en rekordstark återhämtning på arbetsmarknaden efter pandemin. Även i Q3 kan vi se att arbetslösheten fortsätter att minska. Framöver är det mer osäkert. Från och med Q2 2023 så tror man att arbetslösheten kommer att öka. Men på grund av den kompetensbrist som råder på den svenska arbetsmarknaden så blir effekten av lågkonjunkturen också begränsad man tror att färre kommer att förlora jobbet än vid tidigare lågkonjunkturer. Och som undersökningen från Nordvest och näringsliv visade så drivkrafterna bakom beslutet att söka ett jobb är olika beroende på vilken den tilltänkta kandidaten är. Att ta med insikter in i rekrytering kan bli helt avgörande för utfallet och det oroliga läget i världen just nu gör att vi i större utsträckning söker trygghet i vår anställning och vill arbeta med något som känns mer meningsfullt. Vi som jobbar med rekrytering behöver anstränga oss mer än någonsin för att nå de passiva kandidaterna och då behövs också insikter. Missa inte att läsa yrkesrapporten. Där hittar ni många fler kandidatinsikter. Och där får ni dessutom ta del av Blockets räckvidd inom olika yrkesgrupper. Klicka på länken nedan så ses vi i nästa webbinarium. Tack snälla.